Då är det. Och Heddy sitter bakom. Och Bosse och Silda och Johannes. Han försvann. Johannes, fiskar ni rädd? Han har lång näsa. Jättelång näsa. Nu fick vi Joakim också till slut. Ja, magen är ju under bordet, så det är inga problem på sig. Ligger och gosar sig solen där borta. Offe, Offe, här är en fin vobe. Här så kommer Vicky. Ja. Kremajs. Går stå på.